Jag ska avrunda det här till tusental. 36 376 är ungefär då detsamma som och så tittar vi på tusentalssiffran som är den här sexan. Och så ser jag på hundratalssiffran som är en trea. Och det är ju mindre än fem. Så den här sexan behålls. Så jag skriver 36 000 då.